Hej, Monica Lövgren heter jag och jag är sånglärare här på Popskolan. Jag har jobbat som sångerska i många år i olika sammanhang. Jag har varit Whitney Houston i Sikten av stjärnorna. Jag har körat bakom olika artister, bland annat Dr. Alban, Ace Wilder. Jobbat på Wallmans salonger. Och sen har jag varit wedding singer i New York. Och nu har jag mitt eget band här i Stockholm. Jag ser fram emot att undervisa här och vara en inspiration och dela med mig mina erfarenheter till eleverna. Vi ses!